Jo, hallå. Yo. Välkomna till en ny video på Spera. Vi hoppar precis av bussen. Vi tre. Ja. Vi är på väg till hallen nu. Klockan är 15:15. Kvart över 15. Som ni ser där. Ja, som ni ser, det är mörkt ute. Det är liksom kväll. Det blir late night session idag. Ja, det var bara vi tre som kunde. Ja, folk kan ju inte längre. Folk vill liksom inte sesha. Så ja, vi är typ framme i hallen nu. Finally. The famous hall. Fancy. Jag kommer tända lapparna åt dig. Ja. Tack. Tack Charles. Vad snällt. Yo! Cork line. Nej, dubbel kork! Du måste se trippel nu. Ska jag ha trippel? Du måste se trippel. Hej, trippel! Dubbel kork. Shit, man. Double side. Det är double side idag. Hej, nice, Kasper. Hej. Det är double side idag. Sick, bro. Ooh, what? Den var bra. Ja, den var bra. Kör sig liten så han bara landar saken. Wow! Nice! Nice! Sne. Alltså jag gillar faktiskt sne mer. Sne är lagligt. Det är typ min åsikt. What? Kör så blir en liten boll. Så bara kommer han runt. Hur då? I don't know. Oh! Whipster. Yo! What? Guys, jag är lite törstig. Jag tror att det är vatten. What? Huh? Skönt. Ja. Yes, så ja. Åh, gud. Oh, nice. Hallå, grabbar. Dörren var öppen där ute. Ja. Alltså, vi måste, ja, hanterdörren. Helt öppen. Helt öppen, alltså den var, den stängdes inte. Den ska ju stängas automatiskt. Ja. Ja, vi måste bara glömma att stänga den. Wow, hallå, filma mig. Jag kom på en sak. Ska jag suka på riktigt? Oh, ej! Vad skit! Jag måste dra nu. Det blev senare än vi trodde. Jag ska upp tidigt imorgon. Oj. I have to go now very fast I think. It's very late man. I have to sleep. Ha det bra. Hejdå. Hejdå. Jag ser inte vad jag filmar. Hejdå. Hejdå. Kram. Kram. Ja, det här var ju ganska dålig låt. Så. It's time to give some parkour. Yes, som flips. Ja, har du något mål idag egentligen? Jag har inte frågat. Alltså, jag klarade ju typ doubleside här förut. Det var sjukt. Jag har ju som ett mål. Ja. Och så klarade jag ju swing gainer. Ja. Idag. Jag kunde ju förut, men jag tappade. Du har typ gjort allting som finns. Okej, okay, jag filmar nu. Triple side booster. Ja. Hej. Wow! Vänta, vred du dig i luften? Jag vred mig i luften. Va? Fan vad skit! What? Trippel! Easy trippel! Hey! Nice!
Hej. Whoa, crazy. Crazy. Ja. Vad ska jag göra? Triple side. Vad är det med? Ah! Nice. Vad är det med musiken? Så får vi se hur det är. Va? What? Min mobil? Oj, shit. Va? Hallå Charles, min mobil är borta. Hallå, ring. Ring min mobil, den är borta. Skämtar du? Va? Ring den bara. Jag la den här. Ja, ring mig bara. Har vi liksom flyttat in i madrassen eller någonting? Den är i madrassen, ja. Tre. Va? Bara du som stod och letade just där. Ja. Här. Fan. Va? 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 Hallå, visst där. What the? Visst där. Visst där. Du skämtade i mig. Va? Du skämtade i mig. Nej. Det är någon gymnast eller någon som ska in. Det är någon jävla gymnast. Va? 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 Nej, vad äckligt! Va? Vänta, stänger dörren direkt. Ja, lås den. Kan man inte låsa dem här? Ja, jag tror det. Nej, så. Jag vet inte. Mm. Så. Va? Ja, nu är vi säkra. Ska vi dra på sig? Yes, vi drar. Men du... Jag kom på en idé faktiskt. Vadå? Ska vi inte typ imorgon? Ja. Så sover vi över här. I hallen? Ja, vi två. Nej, va? Du och jag, Kasper. Ja, fett läskigt dock. Ja, och göra alltså, det. Vad fan. Vi måste ta reda på vad som hände precis. Jag ringer Kasper, är du på? Okej, vi kör då. Ja, vi kör. Lite kul kom då. Lite kickade jag. Hallå? Tjenare. Vi har en idé. Imorgon. Ja. Ja. Alltså på kvällen. Så drar vi till hallen, vi tre, du och jag, Charles. Ja. Och så sover vi över. Ja. För alltså det... Ja. Alltså det skummaste skiten hände precis. Det var massa konstiga knackningar på dörren. Det var bara jag och Charles. Ja. Kolla. Alltså min mobil, den bara försvann. Ja. Så vi panik och så ringde vi den. Och så var den på något helt annat ställe. Jag kom inte ihåg att jag la den där. Och sen, bara direkt efter. Så... Alltså vi hade de högsta knackningarna någonsin på dörren. Alltså det vi fick panik, alltså gick vi ut, det var ingen där. Inte en enda. Ja, okej. Alltså vi måste... Nej, där är vår buss. Det var äckligt. Åh nej, där är den. Vi får springa nästan. Ja, ha det gött, vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej. Yeah, jag är i hallen igen. Det är bara jag nu. Jag har sovsäck. Jag är här lite före de andra. Så vi ska sesha lite här. Ska alla förbereda oss. Sesha lite först kanske jag gör själv. Och så... Får se om vi får en god övernattning här i hallen. Yeah, jag typ laddade mig swing gainer igår. Så jag ska köra lite själv nu, så jag kommer ihåg hur man gör det. Nice. Bör få in dig. Enkelt. Okej, jag har inga skor, men jag ska försöka göra lite typ flow eller något, jag vet inte. Det här är så olagligt. Jag har ju pressat bars med strumpor. Jag
Jag vet inte om det hördes, men det lät där nere. Något i gymmet du som ramlade, eller? Black skull, scary skull. Den här var läskig alltså. Jag vet inte, jag suckar igen. Det var sjukt. Ja. Vem är det jag ser? Det är Charles. Det är ganska bra timing typ. Good morning. Ja. Good morning. Good morning. Good afternoon, evening. Good morning in the evening. Are you ready with the bag? I'm ready with the bag. Vad gör jag? Ja, nu kör vi. Ja. Ska vi börja med att typ sätta upp kameran eller vad ska vi göra? Bara ställa upp den så. Ja. Hello. Hello. Vi har sovsäckarna framme. Vi är redo att sova. Ja, sleep. Allt är klart. Allt är förberett. Kameran där som sagt. Och se om vi får något skoj på film. De här två pojkarna, ja, tydligen. Hörde ju lite läskiga ljud igår. Mm. Jag skulle säga, jag hörde också lite konstiga ljud idag, men det kanske bara var Buster som skrämde mig sen. Vi får se. Men, godnatt pojkar. Godnatt. Godnatt. Så. Nu har jag värmt min mat. Nu har jag värmt sin mat, käka frukost. Vi kollar på lite videos. Här är en video, det händer typ ingenting. Ja, vi ligger och sover typ, det är det som händer. Hur länge ska du ens övernatta här? Alltså jag vill typ få mer, se om det händer något typ. Kör någon natt till. Nej men, vem vet. Det är ändå kul att övernatta, ska man liksom träna hela kvällen. Ja exakt. Det var det bästa, du lärde dig av swing gainer. Swing gainer, det är sjukt. Oh. Ja, men vi kör en natt. Let's do one more night. Whoop.
God morgon. Dag två. Käka frukost. Kolla lite på videos. Och Charles hade tydligen hört lite grejer och något. Lite ljud och sånt. Så hade han vaknat då. Kolla. Det här är sjukt. Kolla här dörren. Det är liksom, det är liksom dörren där borta. Kolla på honom. Han bara vaknar. Ja. Vi... Det är så jävla... Men alltså, jag vet inte ens vad jag ska säga, helt ärligt. Ja. Kanske händer lite grejer här i hallen ändå. Ja. Men alltså, vi är inte klara än. Det verkligen inte. Nej. Jag tycker vi kör en natt till i alla fall. Tycker jag också. Får vi... något coolt på film, får vi se. Charles? Vart är Charles? Charles! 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 Va? Skoj. Skoj, Charles! Är du? Charles! Hey. Charles! Charles! Va?
Kasper! Yeah.